svarta duschar. Det är som inga kläder nu. Jag måste även här. Så, nu kan jag gå tillbaka. Alltså, jag ska veta hur jag så ser jag ut. Ja. Kan du se? Japp, jag tog den första mycket. Så. Klockan inte nu. Tack. Men det var så. Jag duschade och jag vet inte minst en eller två videos. Jag vet inte om det är men per videos på YouTube per dag. Det kommer alltid göra. Kolla vad det finns här nu. Och här. Konstigt. Men jag blöt både. Men jag vill berätta att jag älskar duscha. För det första, det som är så fräscht efter. Det andra, jag tar så här en superstora. Som här stor förpackning med vit. Duschkräm på kroppen. Så tar jag så här. Jag fortsätter. Jag kan glömma bort att jag var två. Jag fortsätter. Till exempel står jag. Det var duschkräm och sen gör jag så här. Och när det tar slut och så här. Sen gör jag så här. Så här. Precis. Så blir jag mest vit och så här. Droppa. Så här. Sen när det slutar var mamma, Mickey har tagit min dusch 2, så den är slut nu. Hon bara, kom och skäller på Mickey, nu får jag ny. Ja, men det var för det. Nästa del ska jag visa jag till sen jag har sett på mig kläder. Jag har lätt nu. Så nu ser vi goodbye. Det 5 minuter.